Artisten Anton Ewald är nyförlovad med sin fästmö Victoria. Och på måndagen, ja det var då hon sa ja till frieriet. Och nu visar Ewald stolt upp sin kärlek på Instagram. Till den här bilden skriver han My Queen och fansen tycks älska det. Flera tusentals likes och kommentarer bara strömmar in.